Andreas, ni möter Frölunda ikväll med 3 segrar i bagaget och ni besegrade Rögle i Ängelholm senast. Nöjd med insatsen där nere? Ja, på det hela taget så gör vi en bra bortamatch. Samtidigt så vill man ju alltid på något sätt göra 3 bra perioder. Nu skrapar vi ihop en bra andra och en bra tredje. Den första var väl kanske inte vår bästa på ett tag. Men samtidigt så vi genomför matchen på ett bra sätt och vinner den. Och vi spelar helt okej, tycker jag. Ja, om man ser till de här 3 senaste matcherna så gjort en hel del mål och släppt in väldigt lite mål. Vad är det som ligger till grund för det här som du ser? Jag tror vi håller på att bygga upp något bra inom gruppen, inom laget. Och vi känner att vi litar på varandra där ute, alla 20 stycken som är och spelar. Så jag tror framförallt att vi litar väldigt mycket på varandra i laget och har den här inre tron om att vi är ett bra lag. Så det har hjälpt oss. Märks det i truppen och sådär att det är liksom ett slutspel runt hörnet här nu? Ja, det börjar sätta sig mer och mer, det tycker jag. Vi känner att vi har en bra chans i år och vi kommer göra allt vad vi kan för att vinna ett SM-guld. Så det är klart att det känns att det börjar närma sig. Frölunda ikväll, som sagt, hemma i Kinnarps. Alltid speciella matcher, eller vad säger du? Ja, så länge som jag har varit med så har det varit bra matcher mellan Frölunda och HV71. Det har varit något speciellt. Det har varit 2 bra lag de senaste åren också. Så vi hoppas på mycket publik här i Kinnarp. Så det brukar oftast piffa upp stämningen. Och det känner vi spelare också. Att har vi ett bra stöd i ryggen så är det extra roligt att spela. Och man brukar kunna ge det där lilla extra. Nu har inte du varit med i alla matcher, men HV har 8 raka mot Frölunda. Har ni ett mentalt övertag på göteborgarna? Ja, förhoppningsvis så har vi det. Det tror jag grabbarna känner, i alla fall de som varit med och tagit de här 8 raka vinsterna. Så självklart så är det ett mentalt övertag. De vet att går de in över HV71 så då behöver de kräma ut något extra. Hur är de att möta? Det var ju inte allt för länge sedan ni möttes i Skandinavien. Nej, det var ju en väldigt jämn match. Samtidigt så tycker jag att vi var bättre i spelet. Alltså idag är det en ny match och det är nya förutsättningar. Men vad har de för egenskaper som ni får se upp med som du ser? Ja, de har ju vissa killar som är individuellt skickliga som klarar att göra sin gubbe. Så viktigast för oss är väl på något sätt att försöka spela som en enhet där ute och göra det svårt för dem att skapa målchanser på oss. Samtidigt som vi gärna vill ta pucken till deras zon och spela där nere. Formen för egen del, 8 poäng på de 8 senaste matcherna, Andreas. Känns formen bra? Ja, den har känts bra faktiskt. Det blir bättre och bättre hela tiden. Så jag hoppas att jag har, eller jag känner väl att jag har en liten bit kvar till max då, till att göra de här riktigt, riktigt bra matcherna. Så det är en bonus att få med sig poäng. Men det speglar ju samtidigt ungefär hur laget spelar. Att laget är in en väldigt bra period som sagt. Och det hjälper ju mig. Ja, vad är det som du vill slipa på för att hitta den här maxformen till slutspelet? Ja, framförallt så på något sätt kanske göra lite fler mål. Det hade ju varit roligt. Sen så vi har lite grann att jobba med vissa detaljer. Jag kommer inte sitta och avslöja det här i HVTV tyvärr. Men vi har små detaljer i spelet som jag tror att vi kan utveckla lite till. Och gör vi det, då blir vi riktigt, riktigt farliga. Kedjan med dig och Anton och Jesper har ju fungerat väldigt bra på sistone. Vad säger du själv om den konstellationen? Ja, vi kan väl ta Jesper till att börja med som en väldigt, väldigt duktig spelare. Jag tycker han har sett extremt bra ut. De matcherna som jag har varit här i HV så har han varit en av de bästa spelarna hela tiden. Så han har verkligen tagit ytterligare ett kliv i sin utveckling den här säsongen. Sen Anton har ju tagit för sig mer och mer ju mer tiden har gått och jag tror att han börjar känna sig lite mer bekväm i elitseriekostymen och han har gjort det väldigt, väldigt bra. Det är en kille som kommer utvecklas ännu mer så för mig så gäller det att försöka bidra med det jag är bra på. Då. Så det känns bra. Till sist då, vad krävs det för att det ska bli en 9:e raka mot Frölunda ikväll i Kinnarps? Ja, framförallt mental närvaro från oss, att vi fortfarande pushar varandra och ligger på och går för. Och det,
det kommer vi göra. Men det är den mentala närvaron, att vi fortfarande är hungriga. Och det försöker väl vi äldre framförallt att bidra med att vi ska vinna så mycket som möjligt här fram till slutspelet. Då. För det är viktiga poäng som står på spel. Och jag tror både jag och hela laget ser gärna att vi vinner serien. Så vi kommer göra allt för att ta 3 poäng.